Hej! Idag ska Fråga Margret handla om barn. Vad som inte är okej och vad som är okej. Och hur de ska fungera i vårt samhälle. Så lyssna väldigt noga. Speciellt du som är småbarnsförälder. När ska du skaffa barn? Det enda som är viktigt att tänka på när du väl har bestämt dig för att skaffa barn är att du måste ha lämnat krogåldern. Det vill säga du, dina dagar på klubben och krogen är räknade. Det är alltså dags för dig att flytta ut till förorten och bara ha det mysigt. No more clubbing. Jag har en kompis som ska skaffa barn och tror hon ska bli jätteglad. Hjälp, vad ska jag göra? Det finns faktiskt en forskare vid University of London som heter Natavud Povdhave. Han har kommit fram till att man inte alls blir särskilt lycklig av att skaffa barn. Och menar på att de ökade kostnaderna och den ökade stressen gör att det går rätt jämnt ut. Det där. Så jag föreslår att du säger till din väninna att satsa pengarna på sig själv. Kanske köpa en hund eller en märkesväska eller något fint. Kan jag ta med mitt barn på fest? Du kan bara ta med din lilla bebis på fest om det står så på inbjudan. Om det inte gör det så får du aldrig ta med ditt barn på fest. Och du får absolut inte ringa världen och fråga om det är okej. För då kommer ju världen vara tvungen att säga ja. Annars känner ju han eller hon sig helt elak. Så skaffa en barnvakt om det inte det går. Tacka nej till festen. Stanna hemma och gråt. Jag undrar från vilken tid ett barn på krogen kan betraktas som en sanitär olägenhet. Ja, det är ju såklart olika från det ena barnet till det andra. Men rent generellt så kan man säga att hela tiden upp till 20 år är väldigt tveksamt. Kan jag säga till en förälder att tysta ner sitt barn? Självklart ska man säga till någon vars barn skriker eller beter sig som en skitunge. Och om föräldern inte lyssnar så kan man ju alltid ringa, inte polisen, men socialstyrelsen eller någonting. Tycker man verkligen ska våga säga till om ett barn beter sig dåligt. Speciellt på krogen, herregud. Säg ifrån. Okej, då är jag klar för den här gången. Hoppas att ni har lyssnat jättenoga på vad jag har sagt. Det var jättemysigt att ni tittade. Puss och kram!